Guds moder Maria, vår himmelska moder, en öm mamma som följer sina barn, inte bara på distans, utan genom de så kallade Maria-uppenbarelserna i historien, så följer hon oss, ger oss råd och uppmaningar och vägleder oss. Det är inga nya saker, ingenting utanför evangeliet som många tror, utan det handlar just om att leva evangeliet. Att leva kyrkans undervisning och lära. En av de största uppenbarelserna ägde rum i Guadalupe, Mexiko. Sen följdes det av flera och ända fram till Fatima-uppenbarelserna år 1916 och 17. Det förbereddes år 1916 med ängens uppenbarelse. Men den 13 maj 1917 så inleddes en slags Fatima-epok, kan man säga, som handlar om Guds moder, undervisning om det andliga livet och vad det har för betydelse för världens historia och för varje enskild själ. Hur kan man då sammanfatta Fatima-budskapet? Det står mycket om detta att läsa på internet och i böcker etc. Men om vi skulle sammanfatta det lite, vad det handlar om. Här har vi alltså den typiska avbildningen av Guds moder och Fatima. Så hon avbildas, och det är så som hon står också som staty på den platsen där barnen såg henne. Det handlade om tre barn. Det var Lucia, hon som blev äldst. Hon dog som karmelitnunna i Coimbra, hon var över 90 år. Så var det då de två kusinerna till Lucia. Och Jacinta, hon var bara 7 år gammal när detta hände. Och Francisco som var 9 år, han var 2 år äldre. Och de blev saligförklarade av Johannes Paulus den andre. Det första som vi tänker på är uppmaningen till bön. Bön och bot och gottgörelse. Maria, hon säger att, påpekar naturligtvis att det är krig och oreda i världen. Det var ju första världskriget. Och hon säger att för att få fred så har Gud planer. Han vill upprätta devotionen till hennes obefläckade hjärta. Det har väl talats om det redan innan men i kyrkans historia. Men på allvar kommer det här in, att tala om Marias obefläckade hjärta. Hjärta som är förberett av Gud att bli hans tempel och där den helige ande råder. Detta är hennes obefläckade hjärta, som det står i kollektbönen för denna festen. Och hon säger att detta är ett budskap till oss, att naturligtvis att vi ska ta efter, att vi ska ha detta som andligt mål. Att se på hennes obefläckade hjärta, ta vår tillflykt i hennes hjärta, naturligtvis som är fullt också av kärlek till oss, hennes barn. Men hon vill också att vi ska bli formade efter det här obefläckade hjärtat. Att vi förstår den vigningen vi fick ta emot i dopet, blev vigda till att bli treenighetens tempel, naturligtvis. Där den helige ande skulle råda, inte världen, men den helige ande. Och det som är mycket specifikt, tror jag, med Fatima-budskapet är att det talar om vars och ens uppgift, hur viktig var och ens uppgift är. De här barnen, de fick ta emot tre så kallade hemligheter, och i den tredje hemligheten så handlade det om förföljelsen av kyrkan. Och de fick se en vitklädd biskop som faller ner i blod, bärd i Rom, och de förstod att det var påven. Den lilla Jacinta, hon var alltså 7 år gammal, hon tog detta till sig på ett väldigt allvarligt sätt. Hon sa, åh stackars den helige fader, stackars den helige fader. Och de bönerna som de hade fått lära sig först av ängeln år 1916 och sen av Guds moder Maria, de repeterade de ideligen. Det blev som man kan säga början till den här
Fatima Rosenkransen, som man kallade sammanslagningen av de böner som barnen fick lära sig i Fatima. Och hon ville inte dricka vatten till exempel när hon var törstig. De sov med ett rep. Och sedan sa Guds moder Maria att hon inte skulle göra det, utan hon skulle bara ha det här repet på sig dagtid som en slags tecken på den här botgöringen. Men hon var ju väldigt skör och blev väldigt sjuk, så hon blev ju inte gammal. Hon blev bara 10 år gammal, Jacinta, och Francisco och också väldigt upp. Francisco däremot, han satt gärna efter de här uppenbarelserna i kyrkan, inför sakramentet. Och när de tillfrågades vad det var det viktigaste de hade förstått av det här som Maria hade lärt dem och kommit med, så sa Jacinta att detta var gottgörelsen. Gottgörelsen för världens synder. Och för Francisco var det att trösta Jesus. För Guds moder talar ju väldigt flera gånger om just detta, hur sårad Gud är av mänskligheten, av vår ogudaktighet, av vår brist på andlighet, sann andlighet. Där vi också förstår att livet måste präglas av evangeliet. Det är inte evangeliet som ska formas om och användas efter hur vi lever. Det är många som tror det, till och med präster som förkunnar någonting sådant. Att man kan inte ta allt på allvar i Guds ord, utan det måste anpassas till vårt sätt att se det. Och så. Det är precis det som Guds moder talar om. Hur Gud blir sårad av detta. Och det är väldigt lätt att vi ursäktar oss hela tiden. Och hon säger, ta emot det. Ta emot allt det lidande som det innebär. Innebär att anpassa sig efter evangeliet. Och sen de andra lidanden som Gud ger oss. Maria talar om att det är som en gåva för oss. Att vi får bära korset i Jesu efterföljd. Och att detta har en betydelse för syndarnas omvändelse. Så det handlar om att titta på att viga sig till Maria obefläckade hjärta. Att göra bot. Ängeln, han inleder ju också en av uppenbarelserna där med bot, bot, bot. Ni måste göra mer bot. Ni måste alltså gottgöra mer för mänsklighetens synder. För annars blir det katastrofala följder. Och det ser vi ju idag. Alltså man behöver bara öppna en tidning och slå på nyheterna på tv för att förstå att här handlar det om just detta. Det är bara, så att säga, ondska som poppar upp överallt. Och kallas de inte för en sak, inte kommunism, inte fascism, så är det is. Så någonting är det. Gerillarörelser, allt vad det är för någonting. Ondska i alla de former. Eller de sociala orättvisorna. När vi inte vill ta emot de nödlidande till exempel. Inte delar med oss av våra tillgångar. Ondska i alla de former. Och Maria säger, det här kommer att straffa sig. Och det är straff i sig, de här onda människorna. Och vi måste göra gottgörelse. Vi som tror på Gud, vi kan rädda människor. Vi kan rädda själar, säger hon. Och en sak som hon tar upp är att be rosenkransen dagligen. Be rosenkransen. Och det finns ju många människor som knappt inte har hört talas om Fatima-budskapen. Men som är trogna rosenkransen och får erfara stora nådegåvor, stor hjälp i sitt liv, tack vare att de är trogna rosenkransen. Den här, det är en viktig del av livet. Mycket viktig del. Och detta är ett av budskapen från Guds moder Maria i Fatima. Be dagligen rosenkransen. Men om jag går tillbaka till lilla Jacinta. När hon såg den här visionen om den helige fadern, alltså den vitklädde biskopen som föll ner i blod. Hon var helt förskräckt och hon ville rädda honom genom sina böner, genom, som jag sa förut, hon brydde sig inte om att dricka vatten till exempel, det här offret när hon var törstig.
Hon låg på knä långa, långa stunder för att be. Hon fick till och med fångarna i fängelse när man satte dem i fängelse för att man ville få ur dem, de här barnen. Vad var hemligheten? Vad är det för hemlighet som den här vitklädda damen har kommit med? Men... Och fångarna var så imponerade av lilla Jacinta och Francisco och Lucia att de började också knäböja och be med dem. Johannes Paulus II, när han kom år 2000 till Fatima för att saligförklara dem, så vill han också tacka lilla Jacinta för att det är hon som hade räddat hans liv. Johannes Paulus II blev ju skjuten på Petersplatsen. Och kulan hade mirakulöst nog stannat inför ett vitalt organ. Bara stannat, precis som någon hade stoppat kulan. Alla förstod att det var ett mirakel, men Johannes Paulus II, den helige Johannes Paulus II, förstod ännu mer att det var just Jacinta i Fatima som hade räddat honom. Långt innan, många, många år innan, genom sin förbön för påven. Där ser vi, finns inte tid och rum för den här med förbönen och gottgörelsen. Det är levande, detta är levande. Och tänk, många av oss kanske går omkring och tror, jag kan inte göra någonting för världen. Vad kan jag göra för andra människors frälsning? Det betyder väl att Jesus har gjort allt. Jesus vill ha dig, detta är Guds kärlek till var och en av oss. Att du och jag betyder så otroligt mycket. Vi betyder så otroligt mycket. Och vår insats betyder så otroligt mycket i Guds ögon. Och Maria säger, om vi är trogna det här att göra bot, offer för andra människor, för deras frälsning som gottgörelse för världens synder. Han kommer att ge den nåden. Det blir precis som det vore en skatt som han ger istället till syndare för att de ska bli räddade, för att de ska få liv. Det är någonting oerhört. Och hon som vet det, hon talar om detta för oss, för att vi ska förstå evangeliet bättre. Aposteln Paulus, han uttryckte det 2000 år innan och sa, jag uppfyller med mina lidanden som fattas i Kristi lidande. Just det han talar om. Precis detta. Och vi kan säga, men vad ska jag hitta på för någonting? Vad ska jag göra för andra människors räddning? Hur ska jag leva Fatima-budskapet? Ni vet, om ni har talas om när atombomben släpptes i Japan. Det var i Hiroshima detta. Och där var det en grupp jesuitpräster som överlevde det hela. De levde mitt i den här och vid sin kyrka och inte ens ett spår av radioaktiv strålning. Och de frågade många år, de levde många år efter detta. Och de frågade hela tiden, men vad är hemligheten med er att ni klarade er utan någon radioaktiv strålning? Vi levde Fatima-budskapet, sa de här jesuitprästerna. Vi levde Fatima-budskapet. Vadå? Vi vigde oss till Maria obefläckade hjärta. Vi gav allt till Herren som bodde i alla våra lidanden, umbäranden, svårigheter. Allt, glädje och sorg, gav vi som till gottgörelse för allt som sårar Maria obefläckade hjärta, det vill säga mänsklighetens synd. Och vi bad rosenkransen varje dag. Där ser vi att leva i Fatima, det är egentligen att leva kyrkans tradition, hur hon uttrycker, hur kyrkan uttrycker sin vördnad för Guds moder Maria. Kyrkan har långt innan Fatima talat om att be rosenkrans. Se bara på Ven Leo den 13, alla encyklikor brev han skrev just om rosenkransen, så att det är inget nytt. Men ibland behövs det att vi blir så att säga omskakade av himlen själv, och det blir vi ju genom att Gud låter. Det är viktigt att komma ihåg att det är Gud som tillåter att detta sker, den här uppenbarelsen. Och Gud tillåter sin älskade moder att komma ner just med sin moderliga kärlek och tala till oss, att ge oss anvisningar, att förtydliga saker och ting som vi kanske inte förstår. Hur ska vi leva evangeliet? Hur ska vi praktiskt tillämpa det i vår andlighet?
Och där har vi fått lära oss väldigt, väldigt mycket. Det är bara några punkter som jag tar upp ur Fatima, att ni förstår att det är inte allt som änglarna som uppenbarade sig, eller Guds moder Maria själv sa i Fatima. Men det är bara ett smakprov. Men det viktigaste, enligt min förståelse, det är att vars och ens insats i kärlek till Gud och nästan, den är så oerhört viktig. Vi ska inte bara nöja oss med att vara andliga konsumenter, kyrkliga konsumenter som tar emot sakrament och predikningar och budskap, utan Guds moder Maria, vår andliga moder, hon vill verkligen att vi tar aktiv del i frälsningsverket som fortsätter. Det fortsätter så länge det finns en enda människa här på jorden. Så fortsätter det. För frälsningsverket handlar ju om just detta, att frälsa, att rädda varje människa. Att försöka få varje människa att öppna sig för Guds kärlek och säga ja till honom. För att få det eviga livet. Det finns ingen större hjälp att få än att göra det med Maria och följa hennes anvisningar. Guds moder Maria, hon ville också att Ryssland, som var naturligtvis en stor symbol på villoläror, kan man säga, på irrläror, på det som var falsk, kommunismen till exempel, all den brutaliteten som ägde rum under kommunismen. Vi vet ju att under kommunismen i Ryssland så mördades fler människor än vad det gjordes under andra världskriget. Skogarna i Ryssland är fulla av lik. Och hon lovade att världen skulle få se en tid av fred om påven i gemenskap med biskoparna vigde Ryssland till hennes obefläckade hjärta. Låt oss be för att detta verkligen äger rum. Det finns många diskussioner om Johannes Paulus II genom sina upprepade vigningar av världen till exempel gjorde detta eller inte. Jag vill inte gå in på den diskussionen. Saken är den att vi har inte riktigt, jag tror inte att den fredstiden som Maria utlovade har kommit ännu. Det verkar inte så med alla bomber och sprängningar hit och dit med terrorister och så. Det är väl inte fred. Och den skräcken som finns hos många människor idag. Så jag tror inte vi har kommit dit ännu. Så låt oss be. Låt oss fortsätta att be. Framförallt tänk på det, alla era offer. Så fort någonting går emot, ni lider på något sätt, en känsla av obehag till exempel, ge det till Jesus. Precis som Maria lär oss i Fatima att säga, om Jesus, av kärlek till dig, som gottgörelse för de synder som sårar Maria och befläckar hjärta. Man kan säga det på annat sätt också. Jag ger det till dig, Gud. Jag ger det till dig, Gud. På olika sätt. Men låt oss inte ge upp. Och låt oss framförallt inte bli konsumenter eller bara ge upp i missmod. Och tycka att bara allt är elände i världen och kanske till och med i kyrkan eller i våra liv. Maria lär oss någonting helt annat. Att det finns en oändlig kraft när du har tro, hopp och kärlek. Bara en liten gnutta av det i dig. Du kan utverka så mycket. Du kan betyda så otroligt mycket. Du, ja. Precis du. Var hälsad Maria, full av nåd. Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är din livsfrukt, Jesus. Heliga Maria, Guds moder, bed för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Och Maria Rosenkransens drottning, bed för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen.